Ja, du ser. Ingen koll. Enligt FIS hemsida, vilket är ditt smeknamn? Myran, tror jag. Fast det känns inte som att någon kallar mig för det längre. Men... Enligt samma hemsida så har du två stycken favoritintressen, förutom då att åka skidor. Vilka två då? Golf och musik, kanske. Ett halvt rätt. Musik och poker. Poker? Ja, det har jag släppt sedan länge. Hur många SM-guld har du? Jag tror att det är tvåsiffrigt. Kan det vara 10? Ännu bättre. 12 stycken. 12 stycken, ja, det ser jag. Jag är ännu bättre än vad jag tror att jag är. Du underskattar dig själv. Exakt. På din hemsida så kan man bland annat köpa en André Myhrer-tröja. Vad kostar den? Vad fan kostar den? 25 euro. Ja, det är rätt nära. 30 euro. Ja, det är det. Ja, det ser jag. Ingen koll. Avslutningsvis då, vi har tagit ett citat som du sa förra säsongen och så har vi tagit bort ett ord. Så du ska gissa vilket ord det är som saknas här. Vi får väl se, jag kanske lämnar i målfollan och går därifrån. Skidorna. Helt rätt. Ja, jag kommer ihåg något i alla fall. 2 av 5, vad säger du om det? Ja, det verkar inte som jag känner mig själv riktigt. Jag har en annan bild av mig själv vad jag visar utåt.